Hej på er, ni som tittar. Ja, välkomna till det här webbinariet med PwC. Ja, som sagt, Måns Liljenlov heter jag. Ska moderera de här 45 minuterna tillsammans när vi ska prata om utmaningar, möjligheter, metoder och verktyg för att hur kommunerna ska klara den långsiktiga finansieringen och kompetensförsörjningen. Med i studion har jag 2 stycken kollegor. Det är Susanna Collin, ansvarig partner för PwCs specialistenhet offentlig sektor. Samir Sandberg, ansvarig för området kommunal ekonomi. Vi har även 2 ekonomichefer med oss, en här i studion sen och en via länk. Och det är Per Malmqvist från Strängnäs kommun och Kristina Olsson från Mariestads kommun som kommer medverka om en liten stund för att prata om hur deras resa har sett ut och sådär. Men vad bra, vi kör väl igång. Du, jag tänkte Susanna, vi ska ju prata lite om en undersökning som vi har gjort. Kan inte du berätta lite om den? Absolut. Vi skickade ut en enkät till Sveriges kommuner i februari-mars i år. Och syftet med den enkäten det är att få en bild av hur kommuner jobbar med långsiktig analys i sin planeringsprocess. Vår point of view på PwC är att långsiktig analys har en längre planeringshorisont än de lagstadgade 2 budgetåren är än väsentligare idag mot bakgrund av de utmaningar sektorn står ifrån. Det är spännande. Jag vet vi har gjort den här innan och sådär ett par år tillbaka. Du får berätta exakt kring det. Men vi pratade lite innan. Du sa det kändes lite extra spännande, viktigt den här gången. Absolut, det är 3:e gången vi gör det. Vi har genomfört den vid 2 tillfällen tidigare och då har vi framförallt haft ett finansiellt perspektiv. Och i år har vi tagit ett helhetsperspektiv där vi också har tagit med frågor kring personal- och kompetensförsörjning. Då det är en av de stora framtidsutmaningarna. Men du, ska vi ta och titta lite då på om vi ska gå igenom lite key takeaways från undersökningen? Absolut. Och här är en bild som visar då att vi kan se att det är en större andel kommuner idag än 2015 som har ett långsiktigt perspektiv i sin planeringsprocess. Samtidigt kan vi se att det är bara 50% av våra kommuner som gör det, så hälften. Och vi kan också se att andelen har minskat sedan sista undersökningen gjordes. Och tittar vi på hur långsiktig analysen och planen är så ser vi här att det är 26% som har ett planeringshorisontsperspektiv på 5 till 7 år. Och sen merparten, 44%, sparar 8 till 10 år. Och sen är det bara var 5:e kommun som har placeringshorisont som är längre än 10 år. Och med tanke på den demografiutveckling vi står inför, som Fredrik Reinfeldt förde upp i morse, och hur olika det ser ut i våra kommuner. Vissa växer, andra kommer krympa. Så kan man ju fråga sig om det inte är så att vi behöver ha kanske mer än 10 år i vårt planeringsarbete. Det sista där du nämner med placeringshorisonten, det får vi ta med sen till våra gäster om en stund. Okej, så utvecklingen den går i rätt riktning. Fler kommuner gör en planering, men det är fortfarande många som inte har en plan framåt. Vad beror det på? När vi har frågat då, vad är det främsta skälet till att ni inte har ett långsiktigt perspektiv i er planering, så svarar 20%, så svarar en stor del, närmare 28%, att det är brist på kompetens och personella resurser för att göra en sån här långsiktig analys. Och det skälet har också ökat över tiden. Ett annat skäl som anförs är att men det är inget värde att göra långsiktiga analyser för osäkerheten om framtiden är för stor. Och där skulle jag vilja säga att osäkerheten, det är nog det främsta argumentet för att göra långsiktiga analyser. Och gärna olika tänkbara utfall, då det faktiskt är så att man får en större handlingsberedskap för framtiden om man förbereder sig för det osäkra. Och sen är det ett flertal som också har svarat annat skäl. Och annat skäl, när vi tittar på fritextsvaren, så är det framförallt en kombination av de här olika skälen som man för fram. Politiska intresset ökar för långsiktig planering och så vidare. Det är väl jättebra med ökat intresse, tänker jag.
Ja, absolut. Och när man tittar här på grafen så kan vi ju se att de som har anfört ett skäl att det finns inget politiskt intresse för att spana längre än 2 år eller en mandatperiod framåt, så har ju det skälet minskat i betydelse. Och vi tolkar det som att det politiska intresset för långsiktiga analyser och en längre planeringshorisont har ökat. Och det är ju jättebra, eftersom det är politiken som har rådigheten att fatta strategiska beslut idag som har betydelse för verksamheten på 10-15 års sikt. Men visst, jag sa också inledningsvis att det var färre kommuner som har en långsiktig framförhållning i sin planeringsprocess i den här undersökningen än den senaste vi gjorde. Och det är ett trendbrott. Precis. Sen var det här som du nämnde tidigare, det här med att vi tog med ett nytt perspektiv i årets enkät. Ja, precis. Vi har ställt frågor kring personal- och kompetensförsörjningen. Och där är det 54% som svarar att i den långsiktiga analysen så tar vi också med personal- och kompetensbehovet framåt. Men bara hälften i det här arbetet involverar också personalfunktionen och gör det tillsammans med ekonomifunktionen. 54%, vad tänker du kring den siffran? Ja, jag tycker naturligtvis att det är alldeles för lågt med tanke på de utmaningar vi står inför. Det kommer bli utmaningar i form av att finna nya arbetssätt, digital teknik. Och här behöver ekonomi och personalfunktion jobba mycket mer ihop för att få upp de här delarna under planeringsprocessen. Vi trycker på och vi pratar om att det är viktigt med den här långsiktiga planeringen. Då frågar man sig varför. Vilka effekter kan man se av ett sådant arbete? Då? Ja, det där är ju spännande. Vi ställde ju en fråga i slutet av enkäten. Vad ser ni för effekter när ni har genomfört en långsiktig analys och har med er det långsiktiga perspektivet i planeringsprocessen? Och en stor andel säger att vi har ökat den politiska medvetenheten för de framtida utmaningarna, specifikt i vår kommun. Och vi har också fått betydelse för att vi har förändrat våra finansiella mål, och man anför också att vi har en förändrad styrning. Och det första skälet här, det kan ju vi med vår erfarenhet i våra dialog med kunder se att det här är en ökad politisk medvetenhet och förståelse för framtida utmaningarna. Det är en direkt effekt av att man har ett långsiktigt perspektiv. Och då kommer den andra effekten som ett svar på det, att man också börjar diskutera våra finansiella mål. Är de i linje och i paritet med de utmaningar vi står inför? Vi är ju olika. En del krymper, andra växer. Kanske vi behöver ha ett högre resultatmål. Kanske vi behöver tänka på en annan nivå. Och då får man med sig det. Och sätter man nya mål eller behöver förändra sin kompetensförsörjning och personalförsörjning, ja, då kanske man också behöver en förändrad styrning. Vi ser här på graferna effekten. Men saknar du någon effekt? Var det något som förvånar dig? Ja, faktiskt. Att det var så få som svarade att effekten har blivit att man ser framför sig behovet av investeringar i digital teknik. Det var bara 14 kommuner som svarade där att investeringar i digital teknik har blivit effekten av en långsiktig analys. Och vi ser ju när vi jobbar tillsammans med kunderna att många kommuner står inför ett behov att effektivisera sina verksamheter för att ha råd att finansiera framtidens välfärd om 10-15 år. Och för att effektivisera krävs nya arbetssätt och det krävs investeringar i digital teknik. Och då pratar vi inte om en pilotrobot i socialtjänsten, utan det är en utmaning att bygga robotfabriker. Det är ju nästa stora utmaning. Och då är det lite förvånande att det är så få som har svarat så. Superspännande. Vi ska tacka dig nu så länge, Susanna. Det finns ju en chatt här. Tveka inte skicka in frågor. Susanna finns kvar så vi ska fånga upp dem på slutet. Vi ska gå vidare nu och prata lite om varför då och hur man ska planera långsiktigt. Och jag tänkte spela in dig här, Samir. Ja, tack Måns. Jag tänkte ta några minuter här och prata om hur gör man en långsiktig planering, varför gör man det och även vad måste man tänka på när det gäller personal och rekryteringsbehovet. Och jag tänker att jag börjar i änden med varför är det viktigt att faktiskt spana långsiktigt idag. Och den här
grafen, den känner ju de flesta till. Alltså vi har en förändring i demografin i riket. Och för er som lyssnade på Fredrik Reinfeldt här i morse så kanske det här är ett optimistiskt fall utifrån de nya beräkningarna. Vi får se vad som händer. Men det är ju förändringarna i demografin som i första hand driver skälen till varför vi måste börja spana långsiktigt. Och här tycker jag att det är väldigt viktigt att lyfta in att vi ser egentligen 3 olika typkommuner och alla de kommunerna står inför olika utmaningar och det är de olika utmaningarna som är anledningen till att man behöver titta. För tittar vi till exempel på kommuner som växer mycket, och det är en hel del sådana kommuner i Sverige också, då är det så att de står inför en utmaning både vad det gäller investeringar och hur man ska kunna hantera den framtida verksamheten. Och sen så har vi den andra änden på skalan, de kommunerna som minskar i folkmängd. Och det är ju en känd ganska tuff situation, men man behöver också få lite grepp om hur tuff kommer situationen bli. Och utmaningen där ligger ju framförallt i hur mycket kommer våra verksamheter behöva minska? Och minskar vi i alla verksamheter? Eller är det bara några verksamheter? Eller kan det till och med vara så att trots att vi har en minskad folkmängd så kommer några av våra verksamheter öka? Eller kanske flera av våra stora verksamheter öka? Och sen så har vi den här gruppen kommuner som har en ganska stabil folkmängd. Och då kan man tänka sig spontant att då har väl de det ganska lugnt och tryggt hos sig. Men så är det ju verkligen inte, precis som den tidigare grafen visade, att även kommuner med en stabil folkmängd kan ha stora förändringar i sina demografin. Vilket gör att det kan bli skillnader i vad är det för verksamhet vi som kommun kommer bedriva om 5 eller 10 år eller 15 år. Kommer det vara väldigt mycket mer äldreomsorg? Kommer vi minska skola, utbildning? Kommer vi växa skola, utbildning och minska i andra delar? Och just de här frågorna ger en långsiktig analys generellt svar på. Och då kan man börja igen och säga, men varför är det här viktigt? Och då brukar vi visa den här grafen. Det brukar jag kalla det kommunala kostnadsuet. Det finns en massa benämningar på det. Det här är för en specifik kommun, så det är inte för Kommunsverige generellt. Men det är en exempelkommun där man ser vad kostar våra medborgare oss i olika åldersintervaller. Och inte föga förvånande för oss som jobbar i kommunal verksamhet så vet vi att kommunen lägger en hel del resurser på de yngre medborgarna, barnen och ungdomarna. Vi har förskolan, vi har skolan, vi har gymnasiet. Och sen efter det så är inte resurserna från kommunen lika stora. Det är lite allmänna verksamheter, det kan vara lite ekonomiskt bistånd, det är LSS-verksamheter och sådana saker. Men det är inte de jättestora kostnadsfrågorna. Sen så kommer ålderdomen och då går man tillbaka till att bli en medborgare som kommunen lägger mycket resurser på. I början rör det sig om lite hemtjänst, sen så blir det lite hemtjänst, lite särskilt boende. Efter det så blir det, och i slutet så är det väl en majoritet kanske till och med som har särskilt boende. Som är insatser som är ganska stora. Och med det här sagt så är det inte bara, ska jag säga, kostnaden som är utmaningen. För att vi har ett kommunalekonomiskt utjämningssystem som följer med till viss del. Men det är också en stor verksamhetsfråga. Att vi måste balansera om våra verksamheter om demografin förändras. Och hur funkar våran modell för strategisk ekonomisk planering då? Vi arbetar med en sån här modell. Den kan vara lite rörig att titta på, men jag tycker ändå att den säger ganska mycket. Vi har vår absoluta utgångspunkt i hur befolkningen såklart förändras i kommunen. Och befolkningen förändras ju på 2 sätt egentligen. Det är ju dels bostadsbyggande och inflyttning som påverkar väldigt mycket. Vilka kommer flytta in och hur kommer de bo och så vidare. Men också självklart också hur många döda och hur många föds i kommunen.
Och befolkningen i sig, den efterfrågar ju den kommunala servicen. Det är det vi finns för. Och i vissa fall är det individuella tjänster som jag pratar ganska mycket om. Vi pratar förskola, skola, äldreomsorg och så vidare. Sen finns det generella tjänster och det är, man pratar den tekniska försörjningen, parker, sådana saker. Och allt det är baserat på vad vi har för befolkning och genererar då dels driftskostnader och dels investeringsbehov. Och det är när man har räknat fram de här som man kan få kostnadssidan och även kanske tillgångssidan i en kommun, när man tittar framåt. Befolkningen hittar vi generellt i kommunernas befolkningsprognoser. Sen så måste vi också ha med oss intäktssidan på något sätt. Och är det någonting den här våren har lärt oss så är det ju att intäkterna för kommunerna kan förändras snabbt. Men det finns väldigt stora skäl att faktiskt titta på vad tror vi kommer att hända framåt. Och det finns ju påverkan både då från omvärlden, självklart från regeringsbeslut och så vidare. Och de sakerna landar i olika skatter, bidrag och avgifter. Och sammanställer man dem och förväntat resultat av dem och lägger ihop det med de förväntade kostnaderna vi har så har vi en resultaträkning och en balansräkning för kommunerna på lång sikt. Och vi ser vad vi har för finansiella förutsättningar framåt. Lägger vi ihop det så är vår erfarenhet att det nästan alltid uppstår ett gap. Det här är ett exempel också på en specifik kommun. Det är inte det generella för Sverige. Men det här är en kommun som inte ligger värst till och kanske inte ligger bäst till av de som vi har arbetat med. Och här tydliggör man då att den övre linjen, det är den förväntade kostnadsutvecklingen för kommunerna. Den gula linjen och för den här kommunen. Och den röda linjen, det är den förväntade intäktsutvecklingen. Och däremellan uppstår då ett gap. Och för att sluta det här gapet så skulle den här kommunen behöva effektivisera ungefär 1,75% per år. Alltså inte en gång utan varje år. Och det är en ruskigt tuff utmaning skulle jag säga. Men man behöver börja jobba med den om man ska kunna nå dit. Alternativet är att höja skatten med 5,5 kronor för den här exempelkommunen. Och skulle man flagga för 5,5 kronor så brukar det börja skruvas lite i kommunerna. Och självklart kanske ingen av de här går att uppnå för sig, men det man också kan göra är ju att kombinera de här eller att omprioritera verksamheterna. Och här ser vi bland annat då, som Susanna tidigare nämnde, att investeringar i digital teknik är en stor möjlighet. Men nu har vi pratat kostnader och intäkter och den finansiella delen. Och precis som Sanna tidigare här flaggade för så är ju personalfrågan en jättestor fråga. Det är ju där absoluta majoriteten av våra kostnader ligger. Och vi tycker att det är viktigt att man skiljer på några saker när man pratar framtida personalkostnader. Dels att man tittar på att man skiljer på vad är vårt framtida personalbehov i antalet personer och huvuden om vi ska utföra tjänsterna så som vi gör dem idag. Men också hur stort är vårt rekryteringsbehov. Och skillnaden däremellan ligger ju i att vi kommer att behöva rekrytera väldigt många mer än vad vår faktiska personalkostnad ökar. Och det har att göra med lite olika delar. När vi tittar på rekryteringsbehov så brukar vi bygga upp det i form av hur stort är rekryteringsbehovet till följd av volymskillnader som är den gula cirkeln här. Och den är baserad på att befolkningen ökar. Den andra delen är hur stor är vårt rekryteringsbehov till följd av omsättning. Alltså att personal slutar och börjar på andra ställen. En liten omsättning är ju kanske önskvärd, men är den för stor så kommer det här vara ett väldigt stort behov. Kommer det här vara ett väldigt stort rekryteringsbehov som kommer från det. Och den sista delen är, som också diskuteras väldigt mycket, hur stort är rekryteringsbehovet till följd av pensionsavgångar? Och alla de här delarna bygger upp till det totala rekryteringsbehovet och som också då ger, men som också hur mycket personal kommer vi behöva. Och eftersom jag är analytiker och tycker sånt här är jättespännande och försöker lägga ihop de här sakerna så har vi jobbat lite med att fundera på hur ser det ut om vi
vi lägger ihop den långsiktiga kostnadsintäktsutvecklingen med det framtida personalbehovet. Och då ska jag visa ett till exempel som är från en specifik kommun. Och här är en graf med 4 linjer. Den övre linjen, det är det ökade personalbehovet av undersköterskor i den här kommunen. Nu har vi exemplet äldreomsorgen här då. Den gula linjen, det är hur många vi har råd att anställa, givet att vi följer den finansiella utvecklingen vi har. Och redan där ser vi ett gap, och det är det som är våran finansieringsutmaning. Men om vi också lägger på aspekten hur många undersköterskor till exempel kommer ut på arbetsmarknaden, då får man de här streckade linjerna som kan vara lite ett best case eller ett worst case. Och då kan vi ju se att att det kommer inte vara ekonomin som sätter gränserna för hur många vi kan rekrytera, utan det kommer faktiskt vara tillgången på personal. Och då landar vi i frågan om att effektivisering för vissa verksamheter kanske inte ens är en ekonomifråga, utan faktiskt ett hushållande av våra personella resurser. Super, tack för det. Samir, det är inte bara du som du sa att du var en analytiker, gillar siffror. Vi har fått in en fråga här via chatten. Jag tänkte vi tar den nu innan vi går vidare. Det gällde det kommunala U-et. Ingår gatu- och tekniska kontorets kostnader? Det läggs ju massor på asfaltering med mera, men det kanske inte är något stort jämfört med omsorgen. Nej, men precis, alltså det ingår i den där, och som man ser så är det en väldigt liten del. Dels för att det är ju investeringar som sen landar i kostnader i form av avskrivningar och liknande saker. Men i förhållande till, om man tittar på vad kommunerna lägger sina pengar på, så hamnar ju den väldigt stor del inom skola, vård och omsorg. Och det som är kvar, det är ganska lite om man faktiskt tittar på siffrorna. Superbra, då har vi förtydligat det. Och vi kommer komma tillbaka med några mer frågor sen till er. Men nu så ska vi ta in vår första gäst, och det är Per Malmqvist från Strängnäs kommun. Välkommen in här i studion. Hej Per! Tack så mycket, hej! Du, vad får du för tankar när du hör Susanna och Samir prata här? Jo, men det är ju väldigt spännande, och vi har ju verkligen jobbat med det här de senaste 4 åren i Strängnäs kommun och använt det i vår verksamhet. Men om vi ska börja med det då, processen, du säger 4 år. Vad är det ni har gjort? Kan du beskriva det, vad ni har gjort de sista 4 åren? Jo, det var ju så. Jag började som ekonomichef 2016. Och ganska tidigt så kom kommunens KSO in till mig och sa: vi har en översiktsplan, men vi har ingen ekonomisk översiktsplan. Han hade ju en krismedvetenhet som övriga politiker i ledningen också när det gäller demografi och när det gäller balansräkning, som var ganska tuff för oss i Strängnäs på den tiden. Jag åkte ner till Comex i Malmö 2016. Och lyssna på kollegor från Lund och Huddinge och även från Malmö faktiskt, och såg den här produkten som Samir precis har berättat om, långsiktig finansiell analys, och så här, den skulle kunna vara någonting. Det är vår ekonomiska översiktsplan, den kan vi använda oss av. Jag åkte tillbaka till Strängnäs, jag engagerade ledningsgruppen men även politiken, så vi pratade mycket om det här tillsammans. Vad kan vi göra? Och vi tog fram en LFA, så hur stänger vi det här gapet? Och massa olika spännande idéer kring det där. Och så fick vi uppifrån KOS, kommunstyrelsen, ta fram en långsiktig ekonomisk plan. Och även med strategiska planer och så vidare. Så att det har verkligen varit någonting vi har integrerat in i vår budget och vår flerårsplan och likadant i de strategier vi har. Vi tyckte det var jättebra, och vi kom vidare här. Vi tänkte att vi ska nog göra likadant. Samma demografiska utmaningar som vi har pratat om här finns ju på kompetensförsörjningssidan. Så att vi tog fram en långsiktig personalframskrivning förra året. Och i år faktiskt, i våras, så drog vi fram och fick beslut om i kommunfullmäktige en ny kompetensförsörjningsstrategi baserat på det tänkandet. Härligt att höra. Inspiration, träffa andra, förstå och sådär. Men det var framgångsfaktorer och lärdomar under den här processen för er i Strängnäs. Om du skulle lyfta fram någonting där? Ja, egentligen 2 saker som jag tycker är extra viktiga. Det ena är att det är den politiska ledningen som driver det här för oss. Vi hjälper till från tjänstemannahåll, men det är egentligen KSO och politiska ledningen som
ligger längst fram och leder processen. Det tror jag är jätteviktigt. Och likadant den andra delen, det är inte en sån här grej som ligger utanför och som vi gör någon gång då och då, utan vi har integrerat här in i våra budgetprocesser. Det är en del i resursfördelningsmodellen till och med, att vi ska spara i vårt fall 0,9%. Så att det tror jag är jätteviktigt för oss. Och sen någonting som det här liksom knuffar fram. Det kan vara svårt ibland med stuprörstänkande och så, men det här blir mer en helhetssyn. Vi tvingas att tänka både helhet mellan de olika delarna av verksamheterna, men också faktiskt framåt med respekt för någon slags solidaritet med framtida generationer. Du säger framåt. Det är min nästa fråga där, vad som händer fram. Men vi pratar framgångsfaktorer, vad som har gått bra. Några utmaningar då under den här processen? Något sådär, vad var tufft liksom? Ja, men det är ju alltid det att vi har så mycket som är spännande och viktigt och många olika modeller och så här. Det gäller att kunna förklara att detta är inte till för att bygga pengar i kommundirektörens kassakista, utan detta handlar ju faktiskt om att vi ska skapa möjlighet att bedriva verksamhet. Äldreomsorg långsiktigt, skola långsiktigt, det är ju det handlar om. Okej, framåt nu då. Vad blir nästa steg för er då? Att ta det här långsiktiga personalframskrivningen och långsiktiga finansiella analysen och integrera dem. Det tycker vi är jättespännande att få lov att göra. Och vi skulle gärna vilja göra det med fler kommuner. Vi gör det gärna med PWC. Jag tycker det kan vara mycket, mycket spännande så att vi inte skapar fler silos eller fler stuprör mellan i det här fallet kompetensförsörjning och ekonomi. Dessutom så titta på det här som Samir var lite grann inne på också, att vi måste kunna välja strategi, digitaliseringsstrategi till exempel, på basis av vad egentligen den faktor som begränsar. Är det pengen, är det ekonomin, finanserna, eller är det faktiskt att det finns ingen kompetens? Säg undersköterskor idag. Det räcker ju inte att vi har mycket pengar om inte det finns några personer att rekrytera. Och inte minst samarbete som sagt med andra kommuner. Både att utveckla konceptet men också till exempel här med gemensamma nämnder och samverkan som jag tror Kristina ska berätta lite mer om också. Vad bra. Jag tror det kom in en fråga här. Det måste ju vara direkt till dig då Per. Har ni kopplat den ekonomiska långsiktiga planen med övergripande strategiska mål? Ja, det vill jag definitivt påstå. Att vi levererar på den här planen nu som vi tog som KS tog 2017. Och det är det vi gör strategiskt nu, som finns i vår strategiska plan. Bra, super. Och fortsätt skicka in frågor, det händer lite här. Jag ska gå tillbaka så vi inte missar någonting. Men vi ska gå vidare och vi har även med Kristina Olsson från Mariestads kommun här via länk. Hej Kristina! Hej på er! Känns lite konstigt att vara på den här sidan och inte vara med hos er. Vi ser och hör dig väldigt bra så att det är inga konstigheter härifrån. Samma fråga till dig som jag hade till Per. Har du några tankar, kommentarer när du hör Susanna, Samir och även Per nu prata? Ja, givetvis när det gäller långsiktig finansiell planering så är det oerhört viktigt och vi har ju tankar framåt att ta ett steg ännu längre att jobba med det också under samverkan. Varför se bara på den enskilda kommunen? Varför inte göra det tillsammans med samverkanskommunerna då? Som jag kommer presentera då här att vi har ett stort samarbete då inom flera områden då och speciellt då inom ekonomifunktionerna. Ja, du sa ju det. Ditt ledord det blir samverkan här nu när vi skulle prata här. Men du, om vi tar och börjar med det då helt enkelt. Kan inte du berätta lite om processen sett ut hos er? Ja, vi har ju har haft en lång tradition hos oss att samverka då mellan Mariestad och Töreboda och Gullspångs kommuner, även då kallad MTG. Och det inleddes redan under 2006-2007 med att bilda en gemensam teknisk nämnd och sen har det pågått fram till 2008 genom att bilda en gemensam lönenämnd, en gemensam miljö- och byggnadsnämnd och en gemensam IT-nämnd. Och sist ut i det här då är då 2019 då man bildade en gemensam HR-funktion via en avtalssamverkan då. Jag ska bara säga här att vi fick in en fråga just det här om kommuner gör det här eget intresse eller är det så att man kan samarbeta och samverka med andra kommuner, och det får vi ju svar på här som ett väldigt tydligt exempel så att då har vi bockat av den frågan där. Ja, förlåt. Men varför gör man det här då? Vad leder detta till?
Ja, det främsta skälet är ju ekonomiska skäl att klara av de finansiella utmaningarna i framtiden. Men samtidigt också av rekryteringsskäl. Det är ju intressantare att börja arbeta i en större organisation och i ett större sammanhang med lite större muskler och så vidare. Såklart. Och resultatet, vad har det här arbetet gett då? Som har pågått under en lång tid för er? Ja, och det har gjort, och ganska snabbt så märkte vi att det här krävs ju då gemensamma, eller det också krävs struktur och rutiner i våra ekonomiprocesser. Vi ganska tidigt tog fram ett årshjul bara för de här MTG-nämnderna vad det gäller både budget och uppföljning för att vi skulle få likartade processer. Och det startade vi med en gemensam budgetupptakt då för de här 3 kommunerna. Så där, jag menar, vi har gemensamma ekonomiska förutsättningar både på nationell och internationell nivå. Sen fick de respektive chef då presentera hur ser deras omvärldsanalys ut och så utifrån olika uppdrag vad det gäller effektiviseringsnivåer. Då. Och i och med det så märkte vi att här behöver vi liksom stödja cheferna ännu mer och ta fram gemensamma mallar när det gäller budgetprocess, uppföljning och årsredovisningar. Så vi har tagit fram vi har en gemensam verksamhetssystem, Stratsy, sedan 2019 med gemensamma mallar och strukturer i då för 3 kommuner så att det är lika då. Du får det att låta väldigt enkelt. Så, ja. Men jag samma fråga också så här som till Per. Vad har utmaningar varit under den här resan då? Utmaningarna är ju att man har 3 politiska organisationer, då, 3 fullmäktige, så att det här bereds ju då politiskt i en MTG-styrgrupp för att det ska bli likartade beslut för att driva det här. Så det krävs ju väldigt klara och tydliga rutiner och strukturer då. Och vad ser ni framåt nu? Vad blir nästa steg för er? Ja, nästa steg för oss det är ju det utifrån det politiska uppdraget som vi fick här i början av året att ta fram en plan för att bilda en gemensam ekonomifunktion i avtalsform mellan MTG-kommunerna. Och det här förslaget då ska ju då godkännas då utav MTG styrgrupp här nu utav augusti och sen beslutas då i respektive kommunfullmäktige. Och ska vara genomfört och klart 1 januari 2021. Och så att det här, under våren har det ju pågått ett arbete att kartlägga samtliga ekonomiprocesser i våra 3 kommuner ifrån ett nuläge till ett börläge. Och det har ju varit att det har skapat jättestor delaktighet hos våra kommuner och hos våra ekonomer och controller. Och man har också lärt känna varandra och man har också skapat, i och med det har vi också skapat effektivare ekonomiprocesser. Och nästa stora steg för oss är ju att bilda en organisation då. Och det har vi då hösten på oss och när det här ska träda i kraft 1 januari. Så det är ganska stora utmaningar framåt. Ja, det nickas instämmande i studierna. Innan jag har en fråga till dig Per. Växte några tankar? Vill ni förstärka, kommentera något här i studion? Nej, bra. Ja, förlåt. Nej, bra, nej. Har ni i Strängnäs vidtagit konkreta åtgärder av det som framkommit i långsiktiga analysen? Ja, vi tog ju beslutet i LKS om en långsiktig ekonomisk plan och i den finns en mängd konkreta åtgärder, strategier och så som vi har genomfört nu under 18 och 19 och håller på att genomföra under 20 också. Och det kan handla om att i vårt fall har vi kikat på hur vi hanterar landsbygdsskolor. Vi har tittat på hur vi hanterar koncernen, jobbar med den. Vi tittar på hur vi hanterar det här med gymnasieskola och hur går vi vidare med det. Dåliga avtal som vi haft tidigare som är dyra för oss. Och vi kikar på en rad andra saker, till exempel balansräkningen i koncernen också. Om vi ska behålla allting i balansräkningen i koncernen. Så att vi har gått vidare väldigt konkret med olika utredningar och analyser och fattat ett gäng beslut de senaste åren. Så att man kan säga att vi har verkligen fått konkreta åtgärder med utgångspunkt från analysen. Härligt. Bra. Vi ska bara titta där. Jag vet inte om det är någon som skriver så här. Rekryteringsbehovet beror även på sjukskrivningar. Ja. Kan vi kommentera det med ett ja då? Eller? Ja, men vi kan absolut. Om sjukskrivningarna är så pass stora att man inte kan klara av personal, eller att man behöver extra personal utöver. För oftast så täcker man ju sjukskrivningarna med vikarier av olika slag. Och när vi gör en långsiktig
personalframskrivningen, då djupdyker vi inte i vikariefrågan. Men självklart så tittar vi på sjukskrivningstalen också så att de finns med och syns. Och också hur mycket de skiljer mellan olika verksamheter och sånt där. Och det är ju en del av verksamheten. Mm. Vi får in en fråga här. Vad fungerar bäst? Avtalssamverkan eller gemensam nämnd? Vem känner sig manad att svara på den? Kristina kanske? Kristina? Ja, där har det ju skett en öppning i lagen de senaste åren att man också ger möjlighet till avtalssamverkan. Men det har vi ju då under den här utredningen som vi har gjort här nu under våren när det gäller gemensam ekonomiavdelning, så är det kanske lite svårt att ha en hel avtalssamverkan när det gäller på ekonomi, eftersom man också kan köpa redovisning på marknaden då. Så att där ligger det som förslag nu att MTG styrgrupp också då skulle kunna går in som nämnd i de lägena som det behövs då. Så det kommer vi att utreda närmare. Nej, jag tänker det här med samverkan och samarbete och så. Vi har ju också, som många kommuner har gjort, vi har ju det vi kallar 4M, 4 Mälarstäder, där Enköping och Strängnäs samverkar tillsammans med Västerås och Eskilstuna i allt fler frågor. Vi har inte kommit lika långt som Mariestad har gjort, men vi samarbetar i IT-frågor, vi samarbetar i många frågor kring HR och så vidare. Så att väldigt spännande. Och just det här med samverkan märker man att det växer ett intresse här. Hur hanterar ni kommunikation och personaltillhörighet i samverkan? Vi börjar med dig Kristina igen då. I de här samverkanssamtalen så är det en kommun som får stå då som anställningsmyndighet om man säger så. Alltså när jag är på HR då så är det Mariestads kommun, och i det förslag nu då som kommer upp här under hösten är det då Mariestads kommun också även då till ekonomifunktionen, så samtliga kommer vara anställda i Mariestads kommun. Ja, bra. Yes. Du Samir, jag tänkte på det du pratade om innan med dina grafer. Om man spanar så här långsiktigt i sin ekonomi och personal, hur brukar resultatet se ut i en typisk kommun? Går det att säga något kring det? Ja, men och det, som jag visade, att generellt så ser man ju ett gap som framträder. Och hur stort det gapet är beror i huvudsak på inte hur demografin utvecklas, det är en del, men framförallt vad man ligger i för kostnadsnivå för de olika tjänsterna i dagsläget och hur de förhåller sig, men till exempel till hur schablonerna i utjämningssystemet är uträknade. Så att man kan säga att har man en dyr äldreomsorg idag och äldreomsorgen växer, då kommer man få det tufft. Har man en dyr äldreomsorg men äldreomsorgen krymper, då kommer utmaningen inte vara riktigt lika stor. Så att generellt så kommer man fram till ofta då att en utmaning är det, men den skiljer väldigt, väldigt mycket mellan de olika kommunerna. Ja, bra. Jag tänkte Susanna ska spela in dig här bara. Vi har ju 2 rapporter till som vi gärna vill berätta om. Kan inte du säga någonting kort om dem? Absolut. Det var ju några år sedan vi tog fram den första rapporten här, långsiktig finansiell analys, varför och hur. Där vi har ett antal case-kommuner som har genomfört långsiktiga analyser och som berättar om effekterna av dem och hur de arbetar med det. Och i år då så har vi gjort en ny enkätundersökning och sammanställt en ny rapport som heter Preparing for Tomorrow Today. Och den släppte vi igår, så ta jättegärna del av den om ni är intresserade av ämnet. Jättebra. Vad tänkte jag på? Det är till allihopa egentligen. Vad skulle ni säga, vad blir högsta prio nu efter Comex? Vill du börja Susanna? Ja, den frågan gillar jag. Jo, jag tycker att första prio, det ska ju vara, är man intresserad av det här, så fundera kring hur får vi långsiktighet i vårt planeringsunderlag och hur får vi in det i vår ordinarie planeringsprocess. Precis som du var inne på här Per, det är inte liksom man gör det en gång, utan hur får vi in det i planeringsprocessen? Fundera kring den frågan, det ser jag som nummer 1. Och nummer 2,
Ni ekonomer, gör inte det här själva. Ta med er personalfunktionen, kroka arm. För det är ju också en stor personal- och kompetensutmaning som Samir pekade på med sin graf där med de olika linjerna. Och det tredje är givetvis fortsätt och driv på frågan så att våra politiker intresserar sig för de framtida utmaningarna och får en längre planeringshorisont. För det behövs om vi ska klara utmaningarna. Samir, hur gör vi detta då? Ja, alltså det jag tänker, men dels det Susanna säger om att lägga upp det på agendan. Och det jag tänker på mycket då är också, hur arbetar vi vidare och kommunicerar vi kring det här? Vad kan vi ta fram för verktyg? Hur kan vi visa det här? Hur kan vi få det att bli en levande diskussion? Inte på på ett ekonomikontor, utan i verksamheterna. Att vi måste möta framtidens utmaning på något sätt. Och det vi ofta kommer fram till är ju att det går inte om vi arbetar på det sättet vi gör idag. Och för att kunna förändra de arbetssätten, då behöver vi jobba hela vägen. Vi måste, jag skulle vara glad om vi börjar landa i att verksamhetspersonal pratar långsiktig finansiell utmaning. Ja. Bra, har vi ett tydligt medskick. Kristina, har du något medskick som du vill göra via länk här? Nej, men jag tycker, är man nu intresserad av det här, av samverka mer och hur man kan jobba med det både på lång och kort sikt då, så är ni jättevälkomna att höra av er till mig och gärna komma och besöka Mariestads kommun också. Och vi har gjort ett arbete, men också framöver kommer vi ju göra ännu mer. Ja, vad bra. Vi har täckt alla frågor som har kommit in här nu i alla fall. Och inget mer här ser det ut som. Och precis det här med att höra av sig som Kristina sa. Ni får ju jättegärna höra av sig till oss. Susanna sa här vad nya rapporter får ta del av det här. Om man vill komma igång med arbetet och sådär, så finns vi till hands. Och här har ni kontaktuppgifter till oss och vår hemsida och så vidare finns det all information ni behöver. Vi säger tack till Kristina och till Per och till Samir och Susanna och till att ni har tittat. Så syns vi på nästa comic helt enkelt.